Mänskliga rättigheter. Mänskliga rättigheter. När du hör orden mänskliga rättigheter, vad tänker du då? Vad är viktiga rättigheter för dig? När du har en rättighet har du en frihet. Det finns något som du har rätt till, kan få eller vara delaktig i, om du vill. Du har rätt till exempel att rösta, rätt att välja var du vill bo och rätt att utbilda dig. Du väljer själv när du är vuxen. Om du är ett barn väljer dina vårdnadshavare åt dig. Mänskliga rättigheter skiljer sig från vanliga rättigheter. Mänskliga rättigheter är rättigheter för alla människor, bara för att de är just människor. Först fanns det inga mänskliga rättigheter alls, och sedan började det med att rika människor skulle ha vissa friheter. Men idén att alla skulle ha vissa friheter växte under seklens gång. Efter andra världskriget insåg de ledande nationerna att man måste skapa ett dokument för alla mänskliga rättigheter. Det dokumentet kallas för den allmänna förklaringen om de mänskliga rättigheterna. Den antogs 1948 och idag finns det 192 medlemsnationer. Den första rättigheten i den allmänna förklaringen om de mänskliga rättigheterna säger att alla människor föds fria och jämlika. Alla har sina egna tankar och idéer. Alla ska behandlas på samma sätt. Det finns 30 mänskliga rättigheter. Till exempel rätten att tillhöra ett land, rätten att leva i frihet och trygghet, rätten att resa, rätten att äga saker och dela med sig av dem, rätten att tro på det du vill tro på, rätten att fatta dina egna beslut, rätten att bilda familj med den du vill och rätten att säga vad du tycker. Det är viktigt att föra kunskapen om dessa rättigheter framåt. Här kommer några citat från kända personer som har fört de mänskliga rättigheterna framåt. Jag håller inte med om vad du säger, men jag skulle dö för din rätt att säga det. Voltaire kämpade mot religionsförföljelse i Frankrike på 1700-talet. Omsorg om människans liv och lycka och inte dess fördärv är det första och enda målet för en regering. Thomas Jefferson, författare till den amerikanska oavhängighetsförklaringen. Jag har insett att mod inte var frånvaro av rädsla utan segern över den. Den modige är inte den som inte känner sig rädd utan den som erövrar den rädslan. Nelson Mandela, mottagare av Nobels fredspris. Orättvisa, var helst den förekommer, är ett hot mot rättvisa överallt. Martin Luther King Jr. arbetade för afroamerikanernas rättigheter. Du
måste vara den förändring som du vill se i världen. Mahatma Gandhi, politisk och andlig ledare i Indien på 1900-talet.